Känslan är på topp, ja. Får man säga. Det har alltid gått som back att hålla nollan, så att, ja. Det känns gott som fan idag. Ja. Jag tycker de här två matcherna som vi har spelat i ligan nu har sett fantastiskt bra ut. Man ser liksom 11 spelare som jobbar för varandra defensivt där ute. Så att man ska inte ta all cred som back, för att det är hela laget som gör det. Och vi gör ett fantastiskt bra jobb. Jag har fått den frågan några gånger. Jag tycker inte att skillnaden är så jäkla stor. Det går lite fortare i allsvenskan, gör det. Och lite rakare. Men annars tycker jag att skillnaden är så stor som folk försöker få det till att vara. Så högt upp som möjligt i tabellen. Klassiskt svar. Nej, men vad. Jag hoppas självklart på medalj. Det tror jag att de andra instämmer med här i laget. Ja.